from Stettin in the Baltic to Trieste in the Adriatic, an iron curtain has descended across the continent. Filosofin kring järnridån gick ju rakt genom allting. Fotografier skulle inte kunna skickas, telefonsamtal fick inte förekomma, ingen form av korrespondens skulle förekomma. Det kan ingen människa komma att tala om att detta är ett civilt fungerande samhälle. Det här är en brutal, grotesk diktatur. Till den högt ärade fru Katarina Furtseva. Jag ber ödmjukast om er vänliga medverkan till att förse min dotter, Mare Milk, med ett utresetillstånd så att hon kan få resa till sina föräldrar och syskon i Sverige. Det var ju fruktansvärt spännande hur det skulle vara att träffa pappa som jag ju senast såg då jag var 1 år gammal. Vi hade ju ingen aning om hennes existens, absolut ingenting. Hon hade ju så här långa flätor och jag tror till och med hade någon basker på sig när hon kom. Fullt av fotografer på plattan och det togs massor med bilder. Folk hade flytt, ja, men ingen hade kommit med dokument, med pass som hade släppts ut därifrån. Efter mig har det kommit fler, men jag var den första. Flera dagar i rad hade jag träffat vilt främmande människor som var min familj.